Tack så mycket. Vi får säga att jag och Birgitta tillsammans, vi representerar forntid och framtid, och det är jag som är forntiden, som ni kommer att märka. Vi har en halvtimme att dela på, det ska jag hålla. Och vänner, vi har alla hört orden, det är farligt att blanda. Ja, många menar att Sverige har haft en god tradition, var och en, var och ett på sin plats. Ordning och reda, nästan som ett bibliotek, ett museum, allt på sin bestämda plats. Och orden i den stolta sången lyder ju: du tronar på minnen från fornstora dagar, du är och förbliver vad du var. Och kulturarv, det handlar ju just om att bevisa det här, få veta mer om fornstora dagar. Och redan Rudbeckius på 1600-talet visste ju att Sverige var all kulturs vagga. Eller som han sa, Sverige kan allt. Han placerar Sverige mitt i världen. Han menar att Atlantis, Mannheim, mänsklighetens urhem, just var Sverige. Och det var ju viktigt för den unga stormakten att skapa sig en egen historia som överglänste allt annat. Rudbeck levde i en tid när Oxenstierna skapade länsstyrelserna och länen. Idag vet vi mera. Rudbecks tankar och hybris har skattat åt förgängelse. Men lite från den tiden har bestått. Länsstyrelsen är en sån institution, forntiden. Och bestått har också tanken att försöka förstå och vårda sin historia och kultur. Sitt kulturarv. Men kulturarv är ju för många idag lite knepigt. Det är ju liksom många tänker, en hembygdsförening. Det är landsbygd. Det är virkad kofta. Det är Galenskaparna och Sjöng en ko, säger han i bakgrunden. Det är medelålders plus 60. Det är forskning i dammarkiv. Det är mögel, det är damm, arkiv och arkivrotter. Och så framtiden. Modernism, det är storstad, det är nordig jeans, det är minus 30. Fresh fish, det är fart, innovation, det är världen, go global, IT, network, googlization, cyberspace. Så står det. Och öst är öst och väst är väst, som redan Kipling skrev. Och aldrig möts väl forntid och framtid. För forntid blev ju efter Rudbecks märkliga brev något helt svenskt i Sverige. Blott Sverige svenska krusbär har. Men så småningom förde vi Sverige tillbaka till världen. Vi insåg att blott barbariet var riktigt, riktigt svenskt. Och vårt västra Götaland var en del av världen. Alltså se på utgrävningarna i Finnestorp. Utgrävningar från 400-500-talet. När Oden höll på att vinna insteg. Västgötamän for till Italien. Och kanske var de med och rev Rom, det är sannolikt. Ja, västgötamän och kanske helt säkert också kvinnor for redan på 400-500-talet till Italien för att vinna guld och ära. Det var inte så väldigt isolerat som de trodde. Och sen lite senare kom kristendom. Men vi vet ju nu med att Birka var inte, ursäkta stockholmare, ni som Svealand, Anskar och Bremen var inte, det var inte första platsen urhemmet för det som vi idag kallar i Sverige för vite krist. Så var det inte. Det var i Västergötland som Olof Skötkonung tog dopet. Det var inte vid heliga Birgitta källa vid Husaby som Skötkonung tog dopet. Det är inte så. Det är många som tror det. Utan det var vid helig Brigidas källa som han tog dopet. Brigida, Irlands helgon. Långt före heliga Birgitta. Långt, långt före. Och det här har jag lärt av förre biskop Vadensjö. Västra Sverige kristnades från keltisk kristendom. Från Irland och Provence. Kanske från koptiska rötter. Våra runda kyrktorn tyder på det. Och nu vet vi varför det är roligare här i väst. Alltså välj. Det finns två alternativ. De där borta i öst, de kristnades från, ni vet, Bremen och Rom. Alltså välj påve, Rom och Tyskland. Eller Irland, Provence och lite Egypten. Vi har det roligare och mer spännande här i väst, och nu vet vi varför. Det är viktigt med kulturarv.
Och västra Sverige har alltid varit öppet för ny kultur. Hela Sverige har varit öppet och anpassat sig. Men kanske allra mest här i väst. För väst har alltid varit vän mot världen och inte mot insjön Östersjön. Och nya tankar, möten med nya folk och världen gav oss kristendom, kloster, lasarett, gymnasium, socken och kommun, landsting och region. Och en stat med kung, skatt och landshövding. Tyskar, holländare, skottar och andra folk kom med nya tankar. Kungen bestämde att Göteborg skulle styras av 12, 3 tyske, 3 holländske, 4 svenske och 2 skotske män. 2 svenska på en skott. Kan man fundera varför? Och de kom ju för att finna fristad, tjäna pengar och vinna lycka. Och de lyckades och de hjälpte Sverige att bli rikt. Sen kom det år då svenske for till Amerika. Det var just här i Göteborg. Skalden Snoilsky skrev i dikten Emigrationen: se vårt hjärteblod som flyter ut ur landet, som kister efter ett slag där på kajen där stå. Vårt hjärteblod som flyter ut. Karl Oskar och Kristina. Många for och vi blev färre. Och det fortsätter ju det va. 2011 utvandrade 50 000 människor från Sverige. Så många har aldrig lämnat vårt land sedan 1887. Vi har ett problem, man flyr Sverige. Och folket blir äldre. Pensionsåldern vill några höja nu, för vi blir färre. Men så kommer då nytt blod till vårt åldrande land. Och då blir någon rädd, några rädda. De tror att välstånd bygger på isolation och blott svenska krusbär. De säger att det är dåligt och farligt att blanda. De tror att blandat riskerar vårt kulturarv. De har ju inte mycket kunskap om vårt gemensamma kulturarv. Det är ju deras problem. Men om man har kunskap om sitt arv och är stolt över, då kan man som förr våga möta nytt, bygga större och bättre med det nyas hjälp. Och det är också därför det är så viktigt att vårda och visa sitt kulturarv. Det är ju ett led i integrationspolitiken för ett öppet och tolerant Sverige. Och aldrig behöva göra samma misstag gång på gång. Men att alltid våga möta och nyttja det nya, det är ju det som gör oss rika. Både kulturellt, socialt och ekonomiskt och ekologiskt. Men hur ska vi visa det på bästa sätt? Och det är det som vi ska samtala idag. Alltså, att vara kär och aldrig berätta det för den andra, det är ju lite meningslöst. Att ha en skatt som ingen ser, då är man möjligtvis som Joakim från Anka, men inte mer. Ett bibliotek utan läsare, ett museum utan besökare, en kulturallplats dit ingen hittar, vad är meningen med det? Och så samlas vi för vi vill visa så alla får ta del. Och helt unikt så samlas vi idag från alla håll. Regionen i alla sina kapaciteter, från kultur, utveckling till arkiv. Och från stat, riksarkiv, riksantikvarie, länsstyrelsen, Nordisk museum. Vi vet att det är klokt att samlas under samma tak. För att samla kunskap och klokhet som ett Alexandrias bibliotek. Och vi vet att kunskap vill vara fri som ett bibliotek. Vi vet att tekniken ger nya möjligheter, så vi vill blanda gott och blandat. Det ger olika smaker och samlad styrka. Vi vill föra samman allt det gamla med all den nya tekniken. Förr sa man då att kunskap är ingen tung börda så länge det inte är Encyclopedia Britannica. Men idag vet vi mer. Nätet väger inget, det är som molnet. Idag är det enda problemet det som är ogoogelbart. Men det kan ju vi hjälpa till. Med modern IT kan vi hjälpa varandra att veta mer och ge det till alla. Och vi har redan börjat, vi på länsstyrelserna har sökbara tjänster om vår kulturarv. Vi har startat resan för att nå regeringens mål i den digitala agendan. Men vi vill göra mer och fortare. För information är som gödsel, den måste spridas ut för att göra nytta. Så är det med kunskap. Och vänner, för några dagar sedan visste jag inte vad hackathon var för något.
Inte den ringaste aning. Idag vet jag ganska mycket. För, alltså förr när man tänkte att det var så hackar och kultur, då tänkte man någon som hackar med en hacka i Finnestorp. Efter skärver. Hackar de. Idag i kultur är en hackare som vill förstå helhet, inte skärver. Den, hon eller han vill förstå helhet i det tekniska systemet. De är alltså inte krackare, crackers som försöker ta sig förbi säkerhetssystem. Så en värdelös vetare. Hackare var de som i MIT, Massachusetts Institute of Technology, var de som förstod universitetets modelljärnväg och kunde förbättra den. Det var hackare. Visst är det fantastiskt. Alltså hacka nu för tiden, det är att programmera och lösa problem. Och vid ett hackathon så träffas de programmerarna för att inspireras av varandra förmåga att skriva kod. De får göra vad de vill under fria former. Och det får 24 timmar vanligtvis. Så har vi det nu, snart. Men det är ännu mer fantastiskt. I slutet av april är Göteborg platsen för en global hackathon. Där man kommer att träffas på 48 timmar i 50 länder jorden runt. För att lösa problem som NASA har formulerat. Och det här är Almi, företagspartner, som gör här i Göteborg. Unikt. 50 orter, 48 timmar. Och vi är med. I Göteborg. I Trollhättan. Och Global. Och det här är Kiruna, Uppsala, Trollhättan. Det är en stor styrka att vi i Västra Götaland ligger i en global framkant. Med hackathonprogram. Och så är det som så att vi kulturarvet ligger ännu en bit före. För vi startar redan nu. I den här globala så är vi ännu lite snabbare. Och vi gör det. Och vi jobbar på många sätt. Riksantikvarieämbete, landets länsstyrelse. Vi arbetar gemensamt med mål att stärka och utveckla kulturmiljövården. Med e-baserade ärendeprocesser. Informationstjänster. Digitalisering är en pusselbit för att öka tillgänglighet, tillämpbarhet av kulturarv. Regionarkivet är en initiativtagare till den här konferensen. Flera krafter som det verkar tillsammans samtidigt. Och de arbetar också med IT och kulturarv. All mer information kan sökas via internet och nätencyklopedian Wikipedia blir allt viktigare som en källa. Det är som ni minns gamla Falstaff, Fakir, en var sin egen professor. Han hade inte Wikipedia. Det kan förvandla vem som helst. Det är rimligt kunnig om vad som helst. Våra vänner på Västra Götalandsregionen är en aktiv samarbetspartner i det här området. Så väl genom den regionala digitala agendan som genom Västarvet och kultur i väst. Oerhört spännande och bra arbete. Och vår gemensamma regionala digitala agenda i Västra Götaland, det är en del i det här arbetet för att Sverige ska bli världsledande i digital användning. Där är jag lite oense med regeringen faktiskt, måste jag erkänna, så att trots att jag är statstjänsteman. För jag tror att vi redan är det. Och man kan liksom inte bli det man är. Men det här går så fort så att vi måste hela tiden ligga på framkant för att hålla ställningen. Så därför är det bra. Men om inte vi är bäst, vem skulle då vara bäst? Det kan man fråga sig, om vi ser på helheten. Men vi ska fortsätta vara bäst. Vi jobbar här och bidrar på vår sida med olika digitala pusselbitar. För att få en effektiv digital ärendehandläggning. Alla här parter bakom den här konferensen. Vi har kulturarv som gemensamt arbetsområde. Vi har olika ansvarsområden, men vi jobbar tillsammans. Inom hela den här sektorn vi kan kalla ABM, arkiv, bibliotek och museer. Och vi ska på 2 dagar, 4 temaområden, utveckla vårt arbete. Och allt det här gör vi. Och vi ska göra mer av det på den här konferensen. Och det här hackathonet är en del, men vi själva, den mänskliga kraften, den mänskliga hjärnans kreativitet är oöverträffad. Det finns ingen dator som kan slå oss. I alla fall när vi kopplar ihop alla våra hjärnor. Då blir vi en super dator. Det är fantastiskt. Vi ska se till att forntid får möta framtid.
forntid får möta framtid. Det är målet med vår konferens. Så var välkomna, och vi säger tillbaka till framtiden. Och det är gott att blanda. Tack ska ni ha att ni kom. Hej allihopa och god morgon. Jag vill också hälsa er varmt välkomna. Precis som Lars, jag heter Birgitta Losman och jag är ordförande i regionutvecklingsnämnden i Västra Götaland. Och digitalisering är en väldigt viktig del av det som vi gör i regionen. Jag möter digitaliseringen till vardags allra mest i mitt uppdrag med infrastruktur. Man tänker ju lätt att regionen mest håller på med det här med vägar och järnvägar och svarar på mejl från invånare som undrar om Västlänk och trängselskatt och så. Men infrastruktur är ju också den digitala infrastrukturen, och det är också en del av politikens uppgift att bidra till det. Vi satsar rätt så mycket i regionen på att digitalisera, att helt enkelt bygga ut bredband. 150 miljoner på 5 år, och kommunerna hjälper oss också. Vi har ett samarbete med staten, med länsstyrelsen i den här frågan. Det är ett gediget arbete som görs och enormt viktigt för den här regionens utveckling. Tänkte ge ett exempel på varför det är viktigt. För man tänker ju inte alltid på hur mycket det här betyder. Jag jobbar ju till vardags med näringslivsfrågorna i väldigt hög utsträckning. Att det ska finnas jobb i den här regionen. Och det moderna företaget idag, det kräver digital infrastruktur. Helt nödvändigt. Den här rubriken är från Radio Skaraborg. Det är en modern mjölkbonde som behöver telenätet för att det ska fungera i hans företag. Och fungerar inte det så blir det avbrott, krångel, ekonomiskt bortfall och så vidare. Sen har vi någonting som vi brukar kalla för regionförstoring. Det är en grundtanke med själva regionens bildande. Och för att den ska vara hållbar, socialt, ekologiskt och ekonomiskt, så krävs det också digitala förbindelser. För det finns en målkonflikt mellan det här med att vi rör oss över allt större ytor och reser allt mer, och målen om att minska miljö- och klimatpåverkande utsläpp. Och där behöver vi också den digitala utvecklingen. Det finns också en social dimension av att arbeta med digitaliseringen. För när vi reser allt längre är vi ofta borta allt längre från våra familjer till vardags. Och det är en livsstil som många av oss kanske inte vill ha. Och även där blir det digitala resandet och de digitala mötena en viktig del. Sen gör vi ju i regionen en del annat också. Jag tänkte bara ge några exempel. Digitalisering av biografer. Det gick ett larm för ett tag sedan om att ett antal biografer skulle få klappa igen helt enkelt för att man bytte teknik. Och då införde regionen ett stöd för att kunna digitalisera biografer. Det har varit en väldigt uppskattad satsning i många, även här i Göteborg, men kanske framförallt i de lite mindre kommunerna, så har det varit en viktig del. Och biografen är en ganska viktig del av ett samhälle. Vi har Västarvet som Lars nämnde. Det är Sveriges största förvaltning för natur och kulturarv, och den finns inom vår koncern, Västra Götalandsregionen. Och här förstås digitalisering också en viktig del. Vi har Kultur i Väst som i korthet ägnar sig åt att kultur ska vara tillgängligt för alla. Och det uppdraget kommer från regionens kulturnämnd. Den digitala agendan nämndes här också. Och vi fick en fråga från regeringen, från nationell nivå för ett tag sedan. Vill ni vara med när vi ska arbeta med den digitala agendan? Och det låg väldigt väl i linje med det jobbet som vi kände att vi hade inlett i Västra Götaland. Så vi under lite högtidliga former skrev på att vi ska jobba med den digitala agendan. Och tog samtidigt tag i att revidera de regionala målen och strategierna vi har för digitaliseringen här. Det arbetet är i full gång och ska snart upp för politisk behandling. Och i det här arbetet är både regionen och länsstyrelsen, alltså staten, engagerade. Funktion som förtroendevald är väl att vi behöver prata lite mer om den digitala agendan, vad vi vill och alla människors möjligheter och tillgång till digitaliseringen. Det kanske inte har varit den frågan som är så aktuell varken i media eller i den politiska debatten.
Men ifall vi ska prata om en hållbar utveckling i den här regionen eller för den delen nationellt och internationellt, då är digitaliseringen en otroligt viktig del. Både när det handlar om lika tillgång och när det handlar om att skapa en utveckling som också har en social och en ekologisk dimension. Och jag tycker den här dagen är otroligt spännande. Jag blir jätteglad att få inleda den. Först blev jag lite nervös för jag jobbar ju inte med kulturfrågorna, så jag tänkte jag är verkligen rätt person. Utan det som jag jobbar med är ju framförallt näringslivsfrågorna och den delen av det. Men det är ju så att kan vi inte få de digitala vägarna att fungera i den här regionen, så blir mycket av det som den här konferensen kommer behandla väldigt svårt att genomföra. Så jag känner väl att mitt viktigaste bidrag till vardags kanske är just detta, att försöka jobba för utbyggnaden av bredbandet och se till att alla verkligen har tillgång till digital kommunikation. För idag är det inte så. Vi har väldigt många vita fläckar, det går ofta för långsamt och det är avbrott. Så att den delen hoppas vi kunna fortsätta med i regionen då, att jobba med. Och hur det ser ut framåt, det vet vi inte riktigt, mer än att vi vet att vi måste fortsätta jobba med det här, och det tänker vi göra också. Vi har ju de här satsningarna som sträcker sig fram till 2015 i regionen och är i full gång med att ta mål för hur vi ska utveckla det här med digital kommunikation i Västra Götaland. Jag vill också önska er varmt välkomna till dagen. Hoppas ni får riktigt givande dagar. Tack så mycket.